Allra först kollar jag Facebook. Instagram. Instagram. Instagram eller Aftonbladets insikt. Vad heter du? Per. Vilken app tittar du på först? Vi kan hänga mycket på Facebook. Det är den som vi tittar på hela tiden. Ja du, jag vet faktiskt inte. Jag kollar inte på någon speciell app. Jag kollar väl klockan och sen kollar jag... Jag kanske kollar Aftonbladet ibland. Ja. Like Mike Tyson, hype fighting for hits.